Här är skolmördaren Anton Lundin Petterssons rasistiska nätvärld. Today I have something very important to share with you all. Expressen har 1 år efter morden på skolan Kronan i Trollhättan gått igenom den ideologiska miljö som mördaren sympatiserade You med. get some weapons training if you can get hands on weapons to the mass invasion of primarily young angry Muslim men to Europe. 22 oktober förra året klev Anton Lundin Pettersson in på skolan Kronan i Trollhättan. Iklädd militärhjälm, lång svart rock och kängor poserade han på bild med ett par elever innan han började hugga omkring sig med ett svärd. 3 döda offer och gärningsmannen som sköts till döds av polisen. Polisen gick snabbt ut och berättade att det låg främlingsfientliga motiv bakom dådet, vilket framgick i avskedsbrevet som gärningsmannen lämnade efter sig. Men mördaren vistades också i en rasistisk nätmiljö. På nätet har Anton Lundin Pettersson gillat filmer med stridande nazityska soldater och Adolf Hitler. En nätaktivist som han gillat är bloggaren och YouTube-profilen Angry Foreigner. Hey, welcome to Sweden. This is the #1 rape capital of Europe. Några dagar efter morden på skolan Kronan så la Angry Foreigner upp ett nytt klipp där han tog upp dådet. So the murderer liked one of my videos on YouTube. Well, he also had a great taste in music and video games, so what's your point? He might be a fan of my work, but I'm sure as fuck not a fan of his. Mannen bakom Angry Foreigner skriver nu i ett meddelande till Expressen. Mitt budskap i grunden är sunt förnuft och kritiskt tänkande. Det rimmar inte väl med att skada människor. Om man brukar våld för att framföra en poäng, måste man ha en fruktansvärt usel poäng. En högerextrem nätprofil som Anton Lundin Pettersson följde och gillade var svensken Marcus Folin som går under nätaliaset The Golden One. Put your tribe first and don't give your wealth, women and home away to some fucking bandits from the Middle East. Don't do it. På YouTube har Folin nästan 40 000 prenumeranter och han publicerar sig också på den högerextrema sajten Motpol där han bland annat tagit avstånd från begrepp som alla människors lika värde och där han för genetiska rasresonemang. Jonathan Lehmann är researcher på den antirasistiska stiftelsen Expo. Han sprider ju liksom rasidéer, han sprider antisemitism, han har gjort någon sorts resa, han stod lite närmare Nordisk ungdom till en början och tycks idag då stå närmare Nordiska motståndsrörelsen då, med tanke på den här medverkande. Då undrar jag lite grann först här hur du ställer dig till nationalsocialismen i allmänhet och Nordiska motståndsrörelsen i synnerhet. Nej, men jag är såklart vänligt inställd till Nordiska motståndsrörelsen, annars hade jag inte varit med här liksom. Ja, du har gjort reklam för oss också. Och, ja, precis. Han är som en sorts livsstilsbloggare för högerextremister. Han både då att du ska liksom anamma de här idéerna, du ska lära dig om det rasideologiska och det antisemitiska konspirationstron. Du ska träna och du ska göra det på rätt sätt. Han talar väldigt mycket om vad han ser då som en sund manlighet. När polisen utredde Anton Lundin Pettersson kunde de inte se att mördaren själv hade varit aktiv med att producera ideologiska texter eller skriva nätkommentarer. Alltså han är ju en jättegåta på så sätt att han tittar på saker och han spelade sina spel, men han var ju inte så där jätteaktiv på internet förutom spelarna.